Hallå allesammans och varmt, varmt, varmt välkomna till en ny video. Idag är det påskafton, så glad påsk till er som firar påsk helt enkelt. Det är ju alltså då lördag och jag har vaknat, käkat frukost, sminkat mig som ni såg för att jag kände att nu behöver jag fan sminka mig. Alltså igår hade jag en skitdålig dag. Jag bara satt inne hela dagen, kollade alla avsnitt av Husdrömmar Sicilien. Ja, det var typ det jag gjorde igår. Allting kändes tråkigt, piss, jävla corona skits helvetes bajskorv. Så idag försöker jag vända detta, för att det hjälper inte att sitta inne, tycka synd om sig själv. Alltså man får ha såna dagar. Man får ha såna dagar när allting känns skit och man mår dåligt och jag vill typ klämma ur saften ur det här dåliga och sen komma ut på andra sidan och må bättre. Och det är det jag försöker göra idag. Och idag är det ju påskafton som sagt, men jag ska inte resa och träffa mina föräldrar, jag ska inte träffa min syster i Helsingborg. Det blir inte en vanlig påsk helt enkelt. Men jag ska träffa en kompis på en promenad åtminstone. Och när jag kommer hem från promenaden så har jag planerat att den här videon ska vara lite av en hemmafix-video. Eller det är liksom lite stökigt, lite rörigt, så jag behöver både städa och diska och plocka undan. Och jag ska göra om lite i badrummet tänkte jag, eller göra om. Jag har liksom en rullvagn som jag har planerat att göra om lite grann. Som jag ska ha i badrummet. Så stay tuned för det kommer lite senare i vloggen. Ja, så ni får bara hänga med på denna dag. Och jag behöver ju då sätta på mig kläder. Jag kan inte gå runt i den här morgonrocken på min promenad. Då jag tänker typ träningsbyxor, någon skön tröja. Så hörni, nu är klockan 1 och min kompis Amanda är utanför alldeles strax. Hon kommer med bilen och hämtar mig. Så ska vi åka ut lite mer ut mot havet och gå en promenad och snicksnacka. Jag tar på mig mina bekvämaste träningsskor som är svingamla och svinslitna. Och det är då som de är så skönast. Passa på att ta lite vatten. Nycklar, plånbok, mobilen, det är ni. Det här är min outfit, niceiga tights, de är från Rönish, vit t-shirt, ja, en Levi's t-shirt om man bryr sig. Velour! Velour! Gosetröja, min favorittröja från H&M. Och den här är från Lindex eller H&M. Gammal. Närmare dörren man kommer, desto kissnödigare blir man. Det är rätt jag får för att jag dricker så jävla mycket vatten innan jag går. Sådär. Det var en jätteskön promenad med Amanda. Vi gick typ en timme ute vid havet och bara snackade. Och det var riktigt mysigt. Skönt att få lite luft. Och lite change of scenery. Nu ska jag bara chilla en stund. Och sen är det dags att sätta igång med att fixa lite här i lägenheten.
det dags att gå på nästa projekt. Ett litet projekt ska jag lägga till. Det är så att jag behöver lite mer förvaring i badrummet. Och då kom jag på att jag har den här rullvagnen som jag fick ärva av en kompis. Eller jag köpte den av henne i och med att jag hyrde hennes lägenhet innan jag bodde i den här. Och den är nog jättepraktisk men inte riktigt min färg. Så jag tänkte att jag skulle spraya den svart. Och det här är då en rullvagn från Ikea. Och jag har köpt en universalfärg. Jag köpte den bara på Clas Ohlson för 99 spänn. Svart matt. Så nu ska jag testa att spraya den här. Och sen ska den torka. Hur länge ska den torka? Ja, det står ju inte. Nej. Men snabbfärgare tänker jag är typ 1 eller 2 timmar. Dock tänker jag att jag nog behöver rengöra den här lite först. Senare på kvällen, jag har tvättat bort sminket som ni ser. Och jag har nu sprayat båda sidorna på nästan allt. Jag har några delar kvar som inte riktigt fick plats på min flyttkartong. Så att jag tänker att jag får göra dem imorgon. Så jag fortsätter vloggen imorgon med att färdigställa detta projekt. Så håll ut. Jag tänkte ju nu ta en liten paus. Och käka lite småplock som jag köpte på Hemköp förut. Lite ölkorv, lite ost, lite vindruvor och så. Och sen hörs vi igen imorgon för att göra klart rullvagnen. Tjena mors! Jag tänkte så här, ska jag kanske byta om från pyjamas till vanliga kläder så att säga. Men det är för skönt, det är för bekvämt och it's the real deal. Det här är mitt liv, jag går runt i pyjamas fast det är mitt på dagen. Jag är nu i badrummet som ni kanske ser. Här är min dusch. Och anledningen till det är, ja, jag måste slå mig ner här på toaletten och berätta. Jo, det är så här. Ni som har tittat på den här videon har tänkt att oj, vilken bra idé att sprayfärga min rullvagn eller valfri möbel. Ja, jättebra idé, men gör det inte hemma. Gör det inte inomhus i en liten etta där ventilationen inte är jättebra. Det står ju till och med på flaskan att gör inte detta inomhus om du inte har väldigt bra ventilation. Utan man ska helst göra det utomhus. Och jag förstod det sen, alltså jag blev ju helt dåsig och yr av färgen för det första. Sen så var det så att det var ju lugnt för jag sprayade liksom ingenting på golvet. Men det blir liksom ett damm av färg. Jag märkte hur jag blev helt svart under fötterna när jag gick runt i min lägenhet. Jag bara, fan jag ser ju ingen färg och man ser det inte på golvet men det är ju full, alltså ett puder av svart färg. Ja, men det går bra. Det är liksom bara att torka av med liksom en trasa och vatten. Så det är ingen fara så. Men det är ju jävligt onödigt att få det överallt. Så det jag vill ha sagt är att gör detta utomhus. Nu har jag bara liksom ett par delar kvar att göra. Så jag har bestämt mig för att göra detta i duschen. Ni bara Sabina, du sa ju precis att man inte skulle göra det inomhus. Ja, men nu får jag faktiskt göra klart detta. Jag har bara de delarna kvar. Resten där är färdigt. Sen upptäckte jag att det var några delar, alltså vad fräsch är det att du visar din tåborste, ja skitsamma. Det var några delar där, det var lite där jag hade missat så att man ser lite blå färg. Så jag ska göra de delarna nu och sen så ska jag såklart skruva ihop den och visa er det färdiga resultatet. Jag är dock orolig för att färgen inte kommer räcka. Och om den inte gör det, då kommer jag, nej jag vet inte vad jag gör då. För då måste jag gå till affären och köpa en ny.
jag hoppas att den här räcker. Så nu kör vi. Aldrig göra såna här jävla projekt igen. Ja, det är inte mer att jag ska fixa här hemma. Nej. Jag kommer ungefär så här långt. Halva typ. Och de benen kvar. Jag får ligga här så länge. Så får jag gå och handla mer färg. Köpt mer färg. Nu kanske jag äntligen kan bli klar med det här projektet. Så då ska bara de här delarna få torka och sen är det dags att montera ihop. Okej vänner, nu är allting sprayat och färdigt. Äntligen. Så nu ska jag bara montera ihop den här skiten, vill jag på att säga. Alltså det här har tagit lite längre tid än vad jag trodde från början. Men, jag har monteringsanvisningar på mobilen. Det är det som är så bra med att det är en IKEA-möbel, för då kan man bara ta fram monteringsanvisningar. Även om man inte har lappen kvar. Så nu ska jag skruva ihop den här och sen är jag klar. Äntligen! Och här ser ni det färdiga resultatet. Jag är superduper nöjd med hur det blev. Och kommer ni ihåg färgen, hur det såg ut innan? Det var den här blåa och det var egentligen inget fel på den. Men svart kändes lite mer ja. Så det här var före. Så såg den ut. Och så här blev den efter. Så att jag är faktiskt jättenöjd som sagt. Och det var allt för den här videon. Så tack så jättemycket för att du kollade. Vi ses när vi ses. Ha det bäst. Hej då!